Så, varmt välkomna tillbaka till en ny video, del 2. Mitt i ljuset så här. Jakob är här. Vi ska fortsätta med vagnen nu. Det är torsdag. Sist vi spelade in var söndag. Så det har gått en vecka nu, vi har inte hunnit göra någonting. Så imorgon ska vi åka och köpa material, regler och lite grejer och börja bygga sängarna. Men först idag så måste vi fan dra på lite film på rutan, det sista vi gör. För när vi har börjat bygga sängarna sen kommer det fan bli krabbigt, har vi insett. Så vi har lite otrymning på som vi ska dunka på den. Så ni ska fan få följa med ut så ska vi kolla. Så, tillbaks. Ni minns hur det såg ut sist. Liksom tillbaka här med den här och så. Ja, det är så här liksom. Vi lyckas hitta, följ ner den här Jakob, bakrutan. Eller följ ner båda kan göra så vi får lite vibe. Kolla. Vi har ju fan såna här jävla. Vi hade. Men du får, ja precis. Så. Oh, vilken vibe. Känns som en hos mormor på 90. Ja, faktiskt. Det är riktiga mormorsgardiner är det. Men i alla fall, det som är grejen är att även att vi har sån här så kommer, eftersom det är helt genomskinligt. Nu bråkar de här. Eftersom det är helt genomskinligt så kommer det värma upp gardinen, så vi ska på med lite film på de här rutorna. För fram är redan filmat, det ser ni. Så vi ska dunka på här med bara för att spara lite solljus, för jag kan tänka mig att gatbil kommer bli fucking varmt. Mm. Vi fortsätter stå och prata eller ska vi göra något? Nej, jag tycker det är rätt trevligt. Trevligt. Ja men egentligen. Nej, nu klättrar vi dit där. King. Nu kommer de börja mögla. Helt plötsligt jävligt mörkt innan, vi skulle knappt få filma så jag fuckade ju lite för oss själva, men så här ser det ut i alla fall. Jag ska råna mig. Ja, sen tog vi precis bort det här elementet som satt här som gick hela vägen bort för att bli av med lite, ja, sådana här onödiga grejer som man inte ska sätta. Så har vi på att ta bort den här så den inte är i vägen för sängen. Det är lite onödigt, det är bara till 12 volt, så det fyller liksom ingen funktion för oss riktigt. Så, nu har vi tagit bort den här. Så nu har vi en lucka här, kolla. Det här är vår ventilation, tänker jag sen, när vi ska sova. Så kan man ha den här öppen, slippa öppna dörren liksom. Plus att ingen kan göra så mycket inbrott. Eller så bara har man den här hämtat bärs igenom utifrån om man har den stående här, en platta liksom. Fan, vilket utrymme då? Ja, kolla här. Det var typ ett mygginsläppningshål, vart det? Mm, helvete vad mygg det är. Ja, det är helt stört vad mygg det är. Jag sprayar fan upp på den här snart ikväll alltså. Den där lär du bara ta bort. Åh, oh, fan! Ser du? Det är inte så mycket kvar. Jag
Klover inte längre. Missar ingen krona. Oj. Nu har vi bra med trumma. Nu kommer vi bilda. Ja, nu är det faktiskt tomt. Det enda man skulle egentligen ta med den där. Risken är att slita. Jag har slitit över mig hela väggen. Ja, det är stjärnskruvar. Klisch. Ny dag. Jag och Valner är här. Friday till dig är det. Lite svalare, troligtvis mer mygg. Vi har i alla fall varit, som ni såg på min My Story, ni som var på Snap, varit och köpt reglar här. Drog värsta jävla fastsättningen på Kavi. Ser jävligt gött ut. Folk tror att vi är helt jävla idiot när vi åkte hem med det här. Liksom. De säger att man ska ha flaggor och sånt. Den här har vi köpt. Två stycken. 4,5 meter. Nej, 4,9 meter är de. Så vi har 10 meter regel och jag tror att vi ska klara oss en bit för det. Så det vi ska göra är att vi ska kasta av de här och sen så ska vi vänta på Jakob att han kommer hem. När han kommer hem så ska vi börja bygga säng. Det här är det enda vi behöver göra. Det kan hända att vi kommer bara en till, men vi kommer nog en bra bit att bygga säng. Så nu känner jag liksom att vi har fått, med lite tur också, det vet jag inte, men jag tror att Jakob har varit och köpt han heter det. Sån här genomskinligt. Plexiglas har han varit och köpt så att vi kan bygga en taklucka. Så ja, ikväll blir lite skruvning på det. Men först så blir det fan en kaffe hos mig. Så ja, det är updaten för idag. Men som sagt, ikväll då är det lite byggning på det. Välkomna till del 2. Så, det är som det. Så, nu har vi gömt oss här för myggen. Med utanför. Det känns som att vi är på gatorbil. Ja, så här kommer vi vara på gatorbil. Så liksom kladdig så grejer utanför. Men är den här tålig nog? Så här, jag tror det. Det låg bara en luftmadrass på den här. Fast det är smidigt alltså. Ja. Men vi lägger... För det är dumt att sova tre på luftmadrass. Och sen lägger vi en vanlig madrass så går det att sova tre pers utan problem. På gatorbil sover man inte då raggar man D24 eller livet. Vad säger du, Marcus? Diesel, damer och dansband. Det är nej, nu sa du fel. Damer, diesel, dansband. Vad fan har han gjort för roligt i de här luckorna? Epa-el. Uff. Jag vill inte veta varmt det kommer vara på gatorbilen när vi vaknar. Ja, fullt med däckrök och husvagn. Jag funderar på... Pissvarmt. Alltså man skulle ta med en gula kaddin och ta en present och bygga en pool. Nej, vi har gjort det en gång och sög. Så jävla kul. Det är så jävla kallt i vattnet. Ja, fast fan vad skönt eller? Nej. Ja. Pissar i poolen. Ja. Så jävla äckligt. Vi har så fan live när vi snubbar på Abbas där. Så alltså... De ska bada om typ en timme och du står och pissar i vattnet. Han bara, pissar. Jag bara, men för helvete. En sån där hoodie till gatorbil. Ja, jag ska, jag ska fixa det. Jag behöver också någonting. Fast jag tror jag vill ha en in-house automatic nu istället. Ja. Eller en t-shirt. De där är fan snyggare alltså. Ja, de här är snygga som fan. Eller en t-shirt egentligen, för alltså hoodie är så varmt på sommaren. Ja, nej. Okej, Valner, update då. Yes, vi har ju nu reglat upp här, eller Jakob och du har ju börjat regla upp här, så det blir riktigt bra inför soffan och även sängen. Visa lite vettigt, det är att vi har dragit en regel så här, rakt över där. De här är ju satt i väggen, så den är dragen där, den är dragen här, rakt över och sen en där. Så där är ju ena sängen och sen så kommer vi dra en regel över där och sen stöttar på alla. Så sen är den klar, då är det bara på en klyfa. Och sen här så kommer ju nästa säng där som går över där. Och sen runt så. Så den här är egentligen klar. Det är bara, vi ska vara lite med stötterna där. Så långt har vi kommit. Men sen ska vi dra utifrån också. Ja, precis. Vi ska skruva väggarna utifrån där. För nu sitter de bara som lite stöd där. För att få måttet rätt. Sen har vi skruvat upp de här. Bara så att det inte hängde. För innan var ju taket så hängigt. Så det har vi gjort också. Men nu är det egentligen bara stötter. Och sen kapa till plywoodskivor. Och sen så är de ju egentligen klara. Men jag och Valner ska gå och dra till sina jävla tattala, så vi måste gå och köpa två stycken sådana här reglar till. Annars är det fan kört. Men det är ju nära. Det är nära, så vi ska gå och göra det nu. Kommer vi tillbaka till dig snart, Jakob?
Så när vi filmar nästa gång så kanske det ligger plywood på här kanske. Gatorbid, det kanske ses på gatorbid nästa gång vi filmar, vem vet? Nästa gång vi filmar, det bara tappar. Så, nu är vi tillbaka. Nu har vi varit och köpt två reglar till. Den och den här. Drået likadant, jag var tappalas, men vi kan inte filma för att se lata. Nu, det vi ska göra nu är att vi ska sätta en regel som går hela vägen rakt över så. För att få det komplett, ramarna. För ramarna är ju byggda runt om. Där har vi satt stötta, jag kommer till att visa det. Och sen ska vi bygga ramen där. Och sen sätta stötta där, en där och en där. Det var därför vi hämtade reglar. Och sen en rakt över här. Och en ner i backen där. Sen är allting klart egentligen med alla. Då blir den stabil liksom. Så då är det inga problem sen. Då är det bara dit med plywood. Och sen bäddar dem. Så är det egentligen klart och betalt. Så det ska vi göra nu. Så nu ska vi bara kapa upp där. Dunka lite om. Så syns vi nu tillbaka. Sådär. Ett steg längre. Stötte klara. Där. Hela den sängen är uppstadgad. Egentligen skulle vi kunna dra en rakt över där, Jakob. På mitten så här. Och sen här har vi satt en stötta. Nu ska vi bara en där. Och en rakt över och sen en där borta. Sen är vi klara. Men har vi någon sorts liksom hum om hur mycket vikt den här sängen klarar nu? Mm, men maxvikten? Nu måste den fan klara mycket alltså. Ja, så länge så rör fast den i vägen för... Jag tänker bara att jag kommer hinna käka några mer snabbmatsbesök innan gatorbil. Mm. Nej, men nu är vi klara för idag för nu ska vi på nästa uppdrag. Sådär. Där är det typ en timme senare någonting tror jag. Passa på att filma nu innan det blir alldeles för mörkt. Det är redan asmörkt ser jag på ISO:n i kameran. Men det är ljust ute i alla fall. Det kanske syns. Klockan är 10. Eller 21.51. Det har slagit slint i huvudet på mig som fan. Så vi slutade att bygga de där jävla sängpelarna och ska åka iväg och hämta till husvagn istället. För att jag är som jag är typ. Så vi har typ 8 minuter kvar så ska vi se om det är något att ha. För det var en kille som kollade på videon och frågade om det var någon som ville köpa en till husvagn. Och det gjorde jag. Jag är korkad. Men jag tänker två husvagn är bättre än en husvagn. Så jag tänker då kan vi ta med två upp till gatorby så har vi i alla fall säkrat. Ifall vi inte skulle typ hinna något, jag vet inte. Men nu blir det bara dit, klippa den hela vagnen, hem, släppa av den och sen är det fan. Sängen för mig eller vad? Vi ska hinna gå upp imorgon med. Då ska vi få på kus i loftet. Så det är som det. Men ja, ni får hänga med så kollar vi bara vad det jag köpt. Är det kul? Gladan kommer bli när jag inte sitter en plåt på oss. Jag är inte det. Jävla noga. Nej, men så jävla noga är det inte. Nej, det är lugnt. Där du. Jävlar. Det var som fan klickgolv och grejer. Han luktar ju faktiskt fräscht. Det är knappt som man vågar gå in i det. Det får ju asfan fint. Jävlar. Det här var ju hemtrevligt som fan. Jävlar. Nej, men det här var ju faktiskt fint. Kalas. Den här tar vi bara. Det är inget snabbt att säga. Nej, den här ska man hem. Snyggt. Vi filmade lite nu när vi var hämtade husvagn, men jag tror att det var så jävla mörkt där så jag tror inte att det var så jävla givande. Ja fan, svinfräsch var den. Jag hade inte förväntat mig det. Nej, alla vi var fan förvånade. Ja, det där var fan sinnessjukt. Ja, den är jättefin. Det är liksom det är nytapetserat, det är parkettgolv, nylack, klick och det är sängar. Alltså allting, det är jättefint. Köket ser inte ens använt ut, vilket är helt sjukt. U-soffa var det fram. Ja, U-soffa fram. Alltså det här är så här gränsfall till att man inte vill ta med på gatorbilen. Så vilket är lite... Ja. Det fan, jag får väl börja vara seriös här campingmänniska nu. Börja åka på Böda Sand med Malmö eller något. Det är nästan typ bara rulla in den nästan. Mest så kollar man på två. Ja, vi kopplar in belysningen på vagnen när vi alltså så här, bara kopplar på den. Och så här, handsken gick på jättefint, annars brukar man fan förstå att slägga typ och dra på handsken för att få på den på bilen liksom. Den bara gled på jättefint, koppla in kontakten, all belysning på vagnen tändes. Jag bara, jaha. Nu ska vi bara hem koppla av den här, sen ska jag gå och lägga mig för jag jobbar imorgon. Så vi klipper nu så får ni se imorgon när det är ljust. Okej, så här. Nu
Jag har ju druckit 15 stycken sådana här, typ, så jag är lite sluddrig kanske. Ja, det jag skulle göra i alla fall, vi ska fan kolla in den här. Vi ser, jag kan inte prata. Nej, men i alla fall, som sagt, som ni såg, den gör frös så här. Det här är, alltså det här är helt stört. Soffa, som sagt, alla sådana här. Yeah. Det är liksom... Ja, hallå, jag tänkte på en sak. Bordet som vi har kvar från den andra husvagnen, det är ihopfällbara. Ja. Det kan man ju ställa här. Så kan man ju sitta där och sen kan man fälla ihop, det blir dubbelsäng. Ja, faktiskt. För det bordet är väl ändå fräscht? Eller alltså fräscht och fräscht, du ska ju ändå bara ha det under. Ja, precis. Kan ju typ måla upp bordet rätt. Ja, exakt. Men det är ju liksom en soffa och... Alltså, det är synd att man inte kan visa för mig, men det luktar så jävla bra i den här vagnen. Alltså, det är helt stört. Det luktar verkligen ingenting. Jaha, det är så här mygg. Det är smås. Du får så här lukt, säger jag. Ja. Nej, och sen liksom... Ja, parkett och allting. Lite fast stereo i. Ja. Jag försöker snus på radio. Ja, här har du bandet. Nej, men i alla fall, så det är parkettgolv. Det är... Här är soffa, soffdel liksom. Sen köket är ju skitfint. Det är liksom, allt är helt som det ska vara. Fan badrum här. Ja. Här är ju räggplåten. Ja, där är räggplåten. Här är bordet som ska sitta i mitten tror jag. Vallnäck, vad hittar räggplåten till husvagnen? Ja, liksom. Garderob och allting. Alltså, ja. Vad tycker du, Valle? Ja, den är så jävla fet där. Men... Är den lika snygg som den där? Ja, min är jättehög original. Det blir lite coolt om jag säger faktiskt. Så bara, dysch, dysch. Bak blir den riktigt jävla. Ja, så inåt helvete. Så den jämnare så kan jag få den ännu lägre. Ja. Då kan jag lägga så att alltså, side-skursen bak lägger sig på backen. Ja. Vi är jättelångt ifrån varandra. Köra hela husvagnsdel 2 bara skitfulla istället för att bara bli kaos. Ja, nu blir det nu är jag så här. Ja, nu är det så här. Nu blir det dyngfull istället. Det här är på riktigt min frukost. Jag kan inte äta någonting idag. Jag har bara jobbat. Så åkte jag hem. Och sen så har jag druckit bra papper. Så jag kommer säkert bli skitfull i något. Nu ska vi i alla fall attetiska på garaget. Jag måste visa hur nya garaget ser ut. Nu ska det bli. Update från mig. Det är så här, va. Kringt av de här 3 stenen ifrån den här. Satt typ på den här innan, men de har ju bara stått här för jag åker inte något med bilen. Så var det en som ville köpa dem, så jag sålde dem. Fötte jag efter bilen. Så han kommer att hämta dem medan vi är på pumpen. Så ja, jag drar av. Smidigt. Ja, så nu ska vi gå bort. Hämta limon. För vi ska ta den ikväll tydligen, så jag vill spola av den för den är så jävla gris. Jag har inte tvättat den på skit länge. Fan vad det här inte blir en husvagnsvlogg längre. Jag har bara ändrat titel. Nej. Grejen är så här, om man ska ha tid att bygga en husvagn, va? Eller alltså motivation, va? Då måste man göra det i samband med alkohol. Va? Så man måste ta någon paus någon gång. Va? Då... Vi har after work. After work, ja, exakt. Efter att ha bytt säng. Ja, efter att ha bytt säng benen liksom. Det har varit så här, vi har hållit på att stressa så mycket med hela vagnen. Med all planering, så att nu är ju det slutspurten, för nu är det legit bara sängar och sen lite el kvar, sen är det liksom klart, så nu är det inte skitlångt kvar. Så troligtvis så, i det här är ju del 2, så troligtvis i del 3 är vi klara. Med lite flax. Vi fyller ut den här videon bara. Får ni del 3 sen liksom istället. Nej, vad fan, skitäcklig hans här direkt. Fan vad vidrigt. Ja, exakt, king. Så, nu ska vi i alla fall spola av den här, för den ser ut så här. Nu ser jag. Inte skitfin eller? Ska vi använda den här? Måste fan vara ren i alla fall. Det är fan, det går igen. Kan du bara erkänna att du inte vill festa? Det är därför du smiter nu. Du ska bara tvätta bensen. Var det en 80-20 eller? Ja. Del 2 kommer bli en jävla fyllevlogg. Kommer han ensam också? Ja, du får fan spola av sig. Ja. Hur är det jävla raggen? Freeze! Update då. Det är så här. Vi ska till gatubil snart.
Fy fan, det är 37 Vänta, grader. Vänta, vet inte vad klockan är för jag har ingen telefon för jag har fan lagt den på laddning för typ 2 timmar. Sen har säkert haft 100% nu, aslänge. Men det vi gör i alla fall för att ja, vi provåker husvagnen. Vi provåker husvagnen i alla fall, testar lite. Och Jakob, om du inte går ut med den där cigaretten om 10 sekunder så kommer jag kanon. Nej men i alla fall, vi sitter där bara myser. Vi måste testa den här soffan för att se om vi ska ha det här på gatan. Eller ska vi, så... Alltså du ska inte ändra någonting. Nej. Del 2 på att huset bygger kommer bli en fyllevlogg. Jag ber om ursäkt för det till att börja med. Men ja. Utöver det så ska vi bara vara skitbakfulla imorgon och sen kan vi fortsätta på måndag. Risk finns att det kan bli del 3. Jag vet inte hur mycket vi har filmat, jag har ingen aning. Men som sagt, om det här, jag vet inte vad materialet ligger på, men om det skulle vara så, så tackar vi för att vi har kollat på det här och sen så får ni prenumerera för att del 3 kommer fan bli färdigställningen och den vill ni fan inte missa. Det kan jag säga direkt. Ja. Like and subscribe. Prenumerera. Ha det så bra. Vi syns nästa. Prenumerera.